Kära vänner, välkomna till gudstjänst Furuhöjdskyrkan i Alunda och Roslagskonferensen. Det är flera människor här och vi är så glada över att kunna samlas i vår kyrka och till den här konferensen här live. Vi är jätteglada över det. Finns du med på skärm så är du jättevälkommen att komma till Roslagskonferensen 2021. Välkommen att vara med kväll och framöver. Vi börjar varje gudstjänst här, varje möte med goda nyheter. När jag slår på tv-nyheterna så får jag alltid höra de dåliga nyheterna. Men jag tänkte att vi ska göra något annorlunda här. Vi ska börja med goda nyheter. Och det har vi gott om. Och jag vill läsa ifrån Bibeln, så vill jag läsa ifrån första Johannes brevet kapitel 5 vers 10 till och med 13. Så står det så här: den som tror på Guds son har tagit emot vittnesbördet i sitt inre. Den som inte tror på Gud gör honom till lögnare, eftersom han inte tror på det vittnesbörd Gud har gett om sin son. Och detta är vittnesbördet: Gud har gett oss evigt liv, och det livet finns i hans son. Den som har hans son har livet. Den som inte har Guds son har inte livet. Detta skriver jag till er som tror på Guds sons namn, för att ni ska veta att ni har evigt liv. Amen. Jag tycker att det där är goda nyheter. Den som har sonen har evigt liv. Och vi ska veta det. Vi behöver inte tvivla på det, att vi äger det eviga livet. Guds ord säger det tydligt. Det är goda nyheter. Temat för den här konferensen i år, det är Jesus i hela världen. Och det är vår innerliga bön att Jesus liksom får vara Herre i hela världen, runt jorden, alla länder, kontinenter och alla folkgrupper, att Jesus får vara Herre. Igår startade vi upp Roslagskonferensen med ett möte. Daniel Wiklund var här. Han sjöng och han predikade hej vilt. Det var en underbart god start och vi är så tacksamma över det. Han berättade om vad Jesus gör i Strängnäs. Jag tycker det är härligt att höra varifrån det än det kommer. Och då tänkte jag ikväll berätta för er vad Jesus gör i Kilia i Ukraina. Vi ska också se några bilder samtidigt här. Den här killen, han heter Valera. Han var missbrukare, slagskämpe. Han var sittande i rullstol som men av hans liv. Men så fick han höra om Jesus. Församlingen där berättade, var ute och evangeliserade. Mötte honom. Han började få tro på Jesus. Han gav sitt liv åt honom. Och kort därefter så upplevde han ett helande. Han kunde resa sig upp ifrån rullstolen. Och när han hade gjort det så upplevde han Guds kraft. Och han kände så här: vad ska jag göra med resten av mitt liv? Jo, jag vill berätta för de som var mina vänner tidigare, fortfarande är det naturligtvis. Jag vill berätta om Jesus för dem. Så han började gå ut. Han inbjöd dem till sitt hem, predikade, vittnade, läste Guds ord, sjöng sångerna. Han var ute på stan och vittnade och delade ut traktater och pratade med människor. Han kände så här: jag vill verkligen berätta om det under som har skett i mitt liv. Och det har blivit en väldigt god respons för det här. Vår församling, Furuhöjdskyrkans församling, har stött den församling som han tillhör så att de kan avlöna honom lite grann för det här. Och vi bara märker hur fler och fler där lyssnar till hans vittnesbörd. De har sett förvandlingen och därför förstår de att det här är något riktigt och viktigt. Hörrni, det här var en liten glimt vad Jesus gör runt hela vår jord. Och det här var vad Jesus gör i Kilia
i Ukraina. Hörrni vänner, Jesus gör mycket idag. Han behövs i hela vår värld. Nu ska vi be tillsammans. Låt oss göra det. Far i himlen, vi bara tackar dig för att vi får vara på Roslagskonferens. Vi tackar dig, Herre, för att vi får samla oss omkring dig, Jesus. Och du, vi, vår bön och vår önskan det är att du ska vara i hela världen och också i hela vår värld. Och i alla världar, idrottsvärld och finansvärld och ja, Herre, överallt. Överallt behövs du, Jesus. Och det är också vår bön under den här Roslagskonferensen, dag efter dag. Herre, Herre, nå ut i alla världar. Vi bara ber om detta. Vi tackar dig, Herre, för att du är Herre. Och vi tackar dig för att du har allt i din hand. Och att du har all makt på jorden, liksom du har all makt i himlen. Vi prisar dig för att genom tro är allt möjligt. Halleluja. Amen, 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 amen. Än en gång, jättevarmt välkommen till Roslagskonferensen. Nu ska vi sjunga en sång tillsammans. Låt oss göra det. Varsågod, lovsångsteamet. Jag önskar er Guds rika frid, ni Guds älskade. För vi är verkligen älskade av Herren. Som ni ser och hör så gör Gud stora ting runt om vår värld. Men han har inte glömt bort oss. Verkligen inte. Jag är ett levande bevis på. Jag är ett levande bevis på Guds under. Jag blev sjuk i corona. Kom in på sjukhus 2 januari. Och hamnade i respirator. Och låg där i 3 veckor. Och sammanlagt 3,5 månad på sjukhus. Men under de 3 veckorna som jag låg nedsövd. Så ringer läkaren till min hustru och säger att. Nu får du komma och ta farväl av din man. För han överlever inte natten. Men Kitty, min fru, tog med sig våran pastor Lasse Levén. Åkte in till sjukhuset. Och de bad för mig. Samtidigt bad hela församlingen för mig. Och jag överlevde den gången. Sen en vecka eller så senare så ringer läkaren igen och säger att nu får du komma och ta farväl av din man för han överlever inte natten. Återigen så bad församlingen och hon tog med sig våran pastor Lasse Levén och bad för mig på sjukhuset. Och jag överlevde. Sen hamnade jag på rehabilitering och var där 6 veckor. Och på rehabiliteringen sa de att de hade inte sett någon som har varit så sjuk. Som har rest sig upp och kunnat gå för egen maskin på så kort tid. Det är bara Guds nåd jag står här. Och tack vare era församlingens förböner och andras förböner så lever jag idag. Utan era förböner så hade jag inte levt idag. Det är jag helt övertygad om. Övertygad om Guds nåd. Så Gud gör inte bara under utomlands. Han gör under här hemma. Han är underens Gud. Och det är jag ett levande exempel på. Så tack för att ni bad för mig. Och tack Herre för att du uppväckte mig från de döda. För jag var nästan död. Så det tackar jag för. Det var mitt korta vittnesbörd. Att Gud är underens Gud. Och han gör under idag också. Amen. Ett fantastiskt vittnesbörd om att Gud gör under idag.
Och vi ska fortsätta att ta en stund när vi ska be. Den här konferensen handlar ju om att vi vill söka Jesus. Vi vill be om igen. Vi vill ropa till Gud om att han ska gripa in i våra liv. Jag ska läsa ett bibelord, tänkte jag, innan vi ber. Och det hämtar jag från Lukas 4:18. Och det bibelordet handlar ju om vad det var för någonting. Vad kom Jesus för att göra när han kom hit till jorden? Vad var det för någonting som Jesus blev kallad av Gud att göra? Jo, det står så här. Han är i synagogan och går dit på sabbaten. Och sen så står det så här. På sabbaten gick han till synagogan som han brukade. Och han reste sig för att läsa ur skriften. Och man räckte honom profeten Jesajas bokrulle. När han öppnade den så fann han det ställe där det står skrivet. Herrens ande är över mig, ty han har smort mig. Till att predika glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig för att ropa ut frihet för de fångna, syn för de blinda. För att ge dem betryckta frihet och att predika ett nådens år från Herren. Det här var vad Jesus gjorde när han vandrade omkring på jorden. Och när vi läser evangelierna så är det precis det som hände. Vi läser om hur Jesus vandrade omkring. Han mötte människor. Han botade människor som han mötte. Han gav frihet för människor som levde i fångenskap. Och överallt där Jesus gick fram så bröt ju hans rike fram. Och människor fick ta emot Guds rike, helande, befrielse. Och det gör ju Jesus än idag. Och han gör det här, han gör det den här stunden när vi är samlade i den här gudstjänsten idag. Och vi ska be för människor som har lämnat in bönämnen här. Det finns många angelägna bönämnen. Du kanske inte har hunnit skriva en sån här bönelapp. Det kan du göra efteråt idag. Men det har kommit in böner där det står. Jag ska läsa några av dem som har kommit in också. Här är en som ber om helande för sina ögon. Att vi får betala vårt lån fort. Vårt äktenskap om tålamod och kärlek. Min hälsa, mitt ben, Herre, gör ett under. En pojke som har drabbats av epilepsi, vi ber om ett under. Vår systerdotter som har en tumör i hjärnan. Gud, ge mig en framtid. Och det som är så fantastiskt är ju att när vi nu ber så ber vi till Jesus. Han som vandrade omkring, han som kom hit för att göra det här, komma med frihet, befrielse, helande till oss som kommer till honom. Så nu ber vi i tro på att Jesus ska gripa in. Och finns du här och har ett bönämne så kan du bara, där du sitter, så bara nämner du det inför Gud. Ja, vi bara tackar dig, älskade Jesus, för att du är här mitt ibland oss. Så tack Jesus för det här fantastiska vittnesbördet om hur du bara reste upp Jan-Erik från mörker, så förde honom ut ur mörkret in i ljuset, till livet tillbaka, Jesus. Så det är fler människor som kan vittna om Jesus, hur du har gripit in, hur du har kommit med liv, Jesus. Och vi bara ber för de här människorna som finns nämnda, de här bönelapparna vi har fått in idag. Vi bara ber och ropar till dig, Jesus. Du är densamma idag, Jesus. Tack för att du är den som botar sjuka idag, Jesus. Tack, Jesus. Tack för var och en som finns med i den här gudstjänsten ikväll också. Du ser de böner vi nämner i våra hjärtan till dig, Jesus. Vi väljer, Jesus, att lyfta vår blick upp till dig och ta emot ifrån dig hjälp, helande och befrielse, Jesus. Tack Jesus för att du idag i den här gudstjänsten kan du liksom göra det här omöjliga möjligt, Jesus. Tack att du när som helst kan låta liksom befrielse komma till oss, Jesus. Jag bara tackar dig för att du vill verka idag och du ska tala i den här gudstjänsten idag. Vi överlämnar liksom de här bönämnena, vi överlämnar de här människorna i dina händer, Jesus. Så vi tackar dig, Jesus, för att du hör oss när vi ber och du vill gripa in idag. Tack för att frälsningens dag, den är just idag, Jesus. Amen. Roslagskonferensen, ja. Bakom den så står det en ekumenisk konferens och bakom den så står flera församlingar. Furukyrkans församling som den här kyrkan representerar, men också andra församlingar runt omkring här i trakten. Så tillsammans gör vi det här.
Och det har ju varit lite kämpigt nu med pandemin och vi har inte vetat riktigt om vi kan satsa fullt ut. Men vi har gått i tro och vi har satsat och planerat för 10 samlingar och öppnat upp kyrkan och har plats för 150 personer här. Och vi gör det därför att vi tror att det är viktigt att vi har en sån här konferens på den här sidan av Sverige. På den östra sidan av Sverige liksom. Det är inte så många konferenser här, kristna konferenser, det är mycket annat. Men vi tror att det behövs det. Därför att när vi har en konferens så tror vi på något sätt att det manifesterar Guds kraft. Och det behövs för den här bygden och det betyder mycket. Så tack för att ni är med och stöder det här arbetet. Och att vi kan fortsätta med den här konferensen. Vi började som sagt var igår med ett möte, med ett väldigt gott möte. Och så kommer vi fortsätta med det här kvällens möte. Imorgon så har vi 4 stycken samlingar. På lördag så blir det 3. Och på söndag avslutar vi på söndag förmiddag med gudstjänst. Ja, vi pressar ihop det hela. Vi pressar ihop det hela. Och jag tror att det är bara bra att komma och vara med från början och så hela tiden matas med Guds ord och komma in i den här atmosfären. Det är gott. Det är väldigt gott. Tack för att du är här och tack för att du är med och tittar och ser och deltar också. Nu ska vi göra en insamling till omkostnaderna och det går till Roslagskonferensen. Swish-nummer kommer upp och vi är glada över att du vill vara med och stödja den här konferensen och se till att den fortsätter också i framtiden. Så var med och ge en gåva. Lovsångarna kommer nu att börja leda oss i lovprisning. Och du, varsågod, du kan swisha redan nu. Vill du ge en kontant gåva så kommer kollektörer att gå fram här och ta upp det. När den här gudstjänsten är slut så behöver du inte åka hem. Utan vi har erbjuda servering i vår kafeteria. Så du kan bara sätta dig vid borden. Vi tänker ju på det att vi har ju fortfarande lite corona så vi försöker och respektera och hålla lite distans. Vi gör det här. Visar hänsyn till varandra helt enkelt. Och därför så sätter vi oss ner vid bordena och dricker kaffe. Och då betalar du via Swish. Det kommer du säkert att göra. Vi ber en bön. Far i himmelen. Vi bara tackar dig för att vi får ha den här konferensen. Och Jesus, du kommer att ställa medel till som vi behöver så att vi kan så betala omkostnaderna och så att vi kan fortsätta med en sån här konferens. Jesus, jag bara tackar och prisar all ära till dig. Amen. Gud älskar en glad givare. Lovsångsteamet, led oss du. Herre som konung, vi gör det. Konung över Alunda, konung över Roslagen, konung över Sverige, herre. Konung över Norden, ja, Norge, Sverige, Finland, Danmark, herre. Vi proklamerar dig som konung över EU, ja, Europa, herre. Vi proklamerar dig som konung, herre, över Asien, Afrika, Nordamerika, Sydamerika. Vi proklamerar dig som konung över hela jorden, herre. Jorden, över jorden är din, herre. Åh, vi bara tackar och prisar och ärar dig. Ära dig, ära dig. Och vi hälsar dig välkommen, Jesus. Välkommen att vara här i den här gudstjänsten. Att tala, att handla, ja, att verka. Att hela människor, gripa människor, drabba människor, herre. Och vi bara tackar dig för att en dag kommer du tillbaka. En dag sätter du dina fötter på Oljeberget. En dag, herre, så kommer du för att skipa rättvisa och sanning. Och bygga upp ett helt nytt rike. Vi prisar dig, Jesus Kristus. Och vi lovar och vi ärar dig. Amen, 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 amen. Varsågod och sitt, vänner. Det är en stor glädje för mig att hälsa Roar välkommen till Alunda. Äntligen kommer du hit. Jag har kallat dig några gånger tidigare men det har inte funkat de gångerna. Och så ska ni veta det att Roar, han har kört speciellt för att komma på den här konferensen. Han har kört 90 mil nonstop här va. Ja, och nu ska han predika och förkunna Jesus här. Ja, och vi är så glada över att ha dig här. Och sen ska du vila i natt här och sen kör du 3 möten imorgon. Så han behöver ha mycket välsignelse och mycket förbön, förstår ni? Det förstår ni va? Men full frihet, jättevälkommen till oss. Varsågod. Tack så
underbart att vara här. Och vi har ju hört så mycket om Alunda, och så har jag inte hört att det fanns en sån här. Det är ju helt otroligt. Jag har alltid utmaning med de här Fredrikstolarna. Så... Det finns inte några. Nej, det gör inte det. Alltså, strömmen har ju knappt kommit. Ja, okej. Okay. Så, precis, jag ska få en mic här snart. Men jag har ju hört så mycket om den här konferensen också, för jag har ju vänner som predikar här i många år, Carl Gustav Severin, som ringde mig och sa, nu har jag pratat med pastorn i Alunda, och jag har sagt till honom att du inte kommer att säga nej. Så då är du... Jag hade inte planer om att säga nej heller, så att, jätteglad för att komma hit. Och sen pratade jag med Eva Moberg som ska ha söndagsmötet. Och hon kommer i princip från samma ställe som jag kommer från i Norge. Fast det går ju inte att höra att vi kommer från Norge, för vi... alltså, hon har ju bott här väldigt länge. Jag har bott i Sverige 12 år tidigare, så det är inte på 2 dagar som jag har lärt mig svenska nu. men det kommer att komma lite norska, och det har det kanske redan gjort, vad vet jag. Jag i alla fall är jätteglad för inbjudan, jätteglad för att vara med er, och ser fram emot det här mötet särskilt. Därför att det här mötet ska jag tala över ett budskap som jag älskar att tala över. Och ni ser det där, varför ska kristna bry sig om Israel? Och det är den enda sliden som kommer att vara på svenska. Jag vet inte ens om det är helt ren svenska, men jag hoppas det. Sådär. Så därför jag kan inte skriva på svenska. Så det blir norska, men jag pratar ju stort sett svenska. Så hoppas det går bra, och annars får du bara skrika till. Jag har ju som sagt bott 12 år i Sverige med familj, jag är gift och har 3 döttrar. Och vi har bott 8 år i Israel. Och när man bodde i Israel, då blev man van med en liten annan kultur där, när någon står och talar på det här sättet, så blir det väldigt ofta att det kommer frågor och kommentarer ifrån bänkarna. Så jag var på sådana här föreläsningar, Parashat HaShavua, alltså den ukentliga, veckoliga Toraläsningen. Så står ju en rabbiner och föreläser och pratar om vad som ska läsas i synagogan. Och då, ja men hallå, sägs den här idag, ja men du har ju inte tänkt på det här. Ja, och så börjar han att diskutera med den killen, och då ropar någon där liksom. Så det är väldigt interaktivt, och det har jag inget emot. Men jag har aldrig lyckats få det till i Skandinavien. Så vi får se vad som händer. Men underbart, vi tar och ber en bön innan vi kör igång. Tack Jesus, vi bara tackar dig för att vi kan få återigen vända våra ansikten, våra tankar, vår sinne, vårt hjärta till dig Herre. För du är verkligen det som vi söker. Du är, som vi sång i den här sången, att du är verkligen centrum i allt Herre. Så vi lyfter upp dig och tackar dig för att du har en plan för den här kvällen. Och vi bara ber i Jesu namn om att du ska komma nu med uppenbarelse, med din heliga ande in i var och ens liv Herre. Och ha någonting för var och en av oss här. Vi tror verkligen att det är vad du vill. Du vill bygga ditt rika genom oss den här kvällen. Tack, du är välkommen att göra det i Jesu namn. Amen, amen. Så då måste jag också säga att jag är väldigt glad för titeln på den här konferensen. Jesus i världen eller till världen? I hela världen, precis. För väldigt ofta när jag åker runt och predikar så annonseras det med Israelmöten. Och jag tycker inte om det. Alltså så här kan man säga. Jag förstår det. Och det är kanske ingen väg utanom. Men det är, alltså, Israel är inte intressant om inte det vore för Jesus. Alltså om inte det som har med Israel att göra landar i Jesus, då är inte Israel intressant. Då är det lika intressant som Guatemala. Vilket kan vara intressant i för sig. Ja, precis. Det är alltid intressant på något sätt. Men inte på det här sättet. Så det är inte ett Israelmöte, det är verkligen ett Jesusmöte. Men tema på samma sätt som man kan predika om andens gåvor, man kan predika om helgelse och ändå ha Jesus i fokus, så kan man också predika om Israel. Så det är det som ska göras här. Och frågan är alltså, varför ska kristna bry sig om Israel? Och
Ja, jag tycker om att ställa svar och ställa svar. Ställa frågor och svara på dem själv. Men du får gärna komma med förslag. Men jag kör i alla fall. Och då vill jag först, innan vi verkligen går in på tema, bara ställa den här frågan. För när man kommer till församlingar och särskilt konferenser så finns det alltid människor som har olik relation till Israel. Och det är helt okej. Och jag vill bara liksom lista upp några av de attityderna, din relation till Israel. Vad kan den vara för något? Den kan vara icke-existerande. För därför att du kommer kanske från en bakgrund där du aldrig hört om Israel i församlingen. Kanske du kommer utanifrån från nyfrälst. Men kanske du kommer från en församling där det aldrig blir talt och undervist om Israel. Det kan vara ett icke-existerande förhållande, relation. Det kan också vara ett kritisk relation. Du kan ha fått negativ förkunnelse. Du kan ha blivit väldigt påverkad av det som världen i övrigt säger om Israel. Du kan ha en väldigt kritisk syn på Israel. Du kan också ha en intens, och med det, alltså jag skulle kunna skriva en romantisk. För det finns liksom den trenden också, att det går lite over the top, alltså lite för mycket Israel. Det är liksom bara Israel som står på tapetet. Det kan bli för mycket. Det kan också vara oavklarat. Alltså, kanske du har sett på dem som är kritiska, du har sett på dem som är intensa. Och du undrar, vad är egentligen det bibliska, den rätta vägen här? Det kan också vara likgiltigt att okay, jag vet ju att det finns Israel, det finns de som bryr sig om det och det finns de som inte. Och jag bryr mig egentligen inte, jag är likgiltig. Jag älskar Jesus men jag är likgiltig. Och du kan vara, den kan vara sund. Tack och lov att den kan vara sund. Det finns ju möjligheten. Och av alla de här så är det helt okej vart du befinner dig förutom likgiltig. För om du är likgiltig, då vill inte det här budskapet nå dig. För du bryr dig ändå inte om hela tematiken här. Så se till att du inte är likgiltig, så är det helt okej om du är lite kritisk, om du är oavklarad, vart du än befinner dig. Jag tror det här budskapet kan ha något att dela med dig, att ge dig. Det är min bön. Okej, varför ska vi då undervisa om Israel? Och svaret är väldigt enkelt. Det finns 2357 orsaker till detta. Så, spänn dig fast. Vi har gått om tid här. Vi ska gå igenom dem här. Det är så många gånger som Israel nämns i Bibeln. 2357, lite beroende av vilken bibelöversättning du har faktiskt. Men med andra ord så talar Gud om Israel på i princip varje sida av den här boken. Gud är väldigt upptagen av Israel. Och när man då ser att i vissa församlingar så nämns inte Israel, alltså det undervisas inte om Israel. När man läser Israel så tänker man sig själv hela tiden och så vidare. Det finns en viss förståelse för det, men jag ska inte gå in på det just nu. Men då, alltså Israel är inte ett tema. Men för Gud så är det verkligen ett tema. Han säger, bara för att ta en vers, med evig kärlek har jag älskat dig. Jeremia 31:3. Så för Gud så är Israel viktigt. Och då bör det vara det för också. När jag pluggade, när jag bodde i Jerusalem på Hebrew University. Och då var jag på en kurs på utrikesdepartementet, det israeliska utrikesdepartementet. Och de ville egentligen lära utländska studenter, hur kan ni vara med att försvara Israel när ni kommer hem till era hemländer? För de är ju väldigt medvetna om att i media så är kritiken mot Israel väldigt stark. Så de vill hjälpa oss, liksom några tips. Och en av grejerna de lärde oss var det här, WIFM, som står för What's in it for me? Med andra ord, vad får jag ut av det här? Och så här sa de, det där är en mänsklig attityd. Vad får jag ut av det här? Så när du ställer dig fram, sa de, oavsett om det är för en person, många personer, så måste du alltid fråga dig själv, varför ska de lyssna på dig? Vad får de ut av det här? Varför är det viktigt för dem? Och för en kristen så blir det enklare att svara på den frågan. Därför att det kopplar hela tiden till Bibeln. Och det kopplar till ett nyckelord som är värde. Nämligen, vilket värde sätter du på Israel? Det är det som avgör what's in it for me, vad du får ut av det här. Vilket värde har Israel för dig? Och svaret på det
som kristen är enkelt, för det är samma värde som Gud. Alltså om Gud värdsätter Israel, så är jag hans barn, och han jag kallat att imitera honom, står det faktiskt i Efeserbrevet 5:1. Så vi, som barn, så ska vi ha hans värden. Och jag vill bara ge dig en vers. Zakaria 2:8. Den som rör vid er, rör vid hans ögonsten. Så säger Gud om Israel. Alltså det är rätt så starkt. Nu vet jag att vi och du säkert har tagit den versen till dig själv. Och det får du. Tack och lov att det får du. Därför att du har blivit inympat på det ädla oliventrädet. Så alla löftena som du finner i Bibeln kan du ta till dig. Men du kan inte ta till dig istället för Israel. Tillsammans med Israel. Och vi måste alltid veta att du har del av dem därför att du är inympad i Israel. Så, men det är en undervisning som jag inte ska gå väldigt in på. Nu talar vi om Israel. När Gud säger det här, så är det liksom 400-500 år innan korset. Det finns bara Israel, så att säga, i hans plan då. Självklart finns hela världen i hans plan, men där och då så hanterar han Israel. Och han säger, den som rör vid dig rör vid en ögonsten. Vad är din ögonsten för något? Det är den mest känsliga delen av kroppen. Det är den delen av kroppen som du... Det första du skyddar när någonting oväntat brott kommer över dig, en explosion eller någonting, det första du skyddar är ögonen. Därför att det är så enormt sårbart och du är så enormt beroende av ögonen. Och Gud säger, det är Israel för mig, min ögonsten. Vi ska återkomma till den versen helt på slutet, för det här, jag bygger det egentligen upp mot ett klimax, om du tänker att gå någonstans och inte gå för klimaxet. Och det är helt på slutet. Så jag ska återkomma till den där versen. Jag brukar, när vi pratar om värde, bara säga en mening att det här med värde är så viktigt, för vi agerar enligt vilka värden vi har. Och jag brukar ta ett väldigt banalt exempel på just den biten där, men det funkar. Tänk dig att du går över ån som inte finns kanske i Alunda. Där finns en å. Du går över ån och du har en femma i handen. Mitt exempel är så gammalt att det fanns fem kroningar. Det finns kanske fortfarande, men tänk att du har en femma i handen och du kastar den upp och ner och sen tappar du den och den ramlar i ån. Då kommer inte du att hoppa ut i ån och försöka få tillbaka den här femkroningen. Värde, den har inte så stort värde. Men, och det är banalen i exemplet då. Om du gör samma sak med diamanthalsband, som man brukar göra med diamanthalsband, kastar det upp och ner så där, tappar det i ån, du kommer göra vad som är i din makt för att få tillbaka det här halsbandet. För att vi agerar enligt vilket värde vi sätter på ting. Och därför så är det här med värde så jätteviktigt. Vilket värde har Gud satt på Israel? Vi brukar, ja, egentligen på inledningen här, så jag hoppas du har gott om tid. Frälsningen, vi brukar tala om det som en gåva från himlen. Och vilket det är. Det är en gåva från himlen, men det var ju inte så att den bara kom så här. Dalande ner en tisdagsmorgon, liksom i ett paket. Och så här, öppna frälsningen. Den här boken kom heller inte på det sättet till oss. På vilket sätt kom frälsningen till oss? Gud valde historia. Vi har det här begreppet frälsningshistoria. Så Gud valde att komma in, bryta in i historien. Och på det sättet föra fram sin frälsning bit för bit. Och när han gjorde det, så, eller först, när du börjar läsa Nya Testamentet, vad börjar du läsa för något i början av Nya Testamentet? Du börjar läsa en släktstavla. Har du tänkt på liksom logiken i det? För alltså, nu kommer Gud, nu är det Nya Testamentet, Nya Förbundet. Nu ska evangelium ut till hela världen. Och så kommer, nu ska ni få höra om evangelium. Jo, det har sig så, Abraham, eller ja, nu vet jag inte om den börjar med Abraham eller Adam, men Abraham fick Isak, Isak fick Jakob, ja. Och så kommer en lång lista på namn. Alltså det är inte så vi brukar öppna våra friluftsmöten. När du ska ut evangelisera så börjar du inte läsa släktstavlor.
Men det är det Gud gör när han börjar världsevangelisationen. Därför att han vill säga att den här storyn som du nu kommer att höra, den är inte bara ett påhitt. Det är inte bara en myt som inte hänger på någonstans. Den är inarbetat i historien. Och alla de här namnen som står i den här släktstavlan representerar en pusselbit i frälsningshistorien som leder fram emot klimax. Men han säger, det här är handfast. Och det underbara med det är ju att när du åker till Israel och börjar gräva, så kan du faktiskt gräva upp frälsningshistorien, alltså bevis på det som Bibeln talar om. Men evangelium börjar med en släktstavla. Den här frälsningen är alltså historiskt förankrad. Historien är den judiska. Alltså bibelhistorien, det är den judiska historien. Man skulle kunna säga att den här boken är judarnas historiebok. Men det är ju Bibeln. Absolut, det är Bibeln. Men den kom till oss i form av judarnas historiebok. Och geografin är Israel. Det är därför, och du har säkert träffat dem som kommer hem från en Israelresa, och de är helt wow, du måste bara åka dit, det är helt underbart. Och du tänker, ja, så gjorde jag i alla fall innan jag hade varit där, så tänkte jag, ja, jag lugnar ner dig nu, det är Jesus, bara Jesus, inte Israel. Men så hade jag, och jag vet att det finns en för intens fokus på Israel, så det är inte det jag pratar om, men du måste förstå att när de har varit där och har sett, alltså det de läser om hela tiden och upplevt det, alltså landet vittnar om Guds frälsning. Så det är väldigt speciellt. Har du inte varit i Israel, så ska jag organisera en resa nu efteråt. Du kan bara säga. Nej, men då bör du åka dit alltså. Absolut. Så därför så säger jag så här. Förstå Israel och du förstår frälsningen bättre. Amen. Så därför så, om vi nu ska gå tillbaka till den här bilden om frälsningen som en gåva från himlen. Så om vi ska använda den bilden, så skulle man kunna då sätta på den det paketet. Made in Israel. För alltså, och då kan, det här är inte liksom för att skämta med grejen, men det är för att det var så Gud valde att göra det. Om han behövde att göra det på det sättet vet jag inte, men det var så han gjorde det. Och det är det man läser då om i Bibeln. Så det här var introduktionen, kan man säga. Nu ska jag tala om just det här med att frälsningen kommer från judarna. Och det är en vers som man hittar i Johannes 4:22. När Jesus talar till den kvinnan vid, vad heter det, Sykars brunn. Samaritiska kvinnan. Så i det samtalet så kommer Jesus med det här uttalandet. Kom ihåg att frälsningen kommer från judarna. Och jag blev lite störd tidigare när jag läste det, för jag tänkte, det är inte rätt. Jesus, du har fel. Det är lite tufft att säga det. Men hur kan frälsningen komma från judarna? Den kommer från Gud. Och det stämmer ju. Alltså ytterst sett så kommer den ju från Gud. Men den är så kopplad till det judiska folket att Jesus faktiskt kunde säga det här. Frälsningen kommer från judarna. Och då är frågan, hur hände det? På vilket sätt blev det slik? Att frälsningen är från judarna. Och det är det vi ska titta på nu. Men var det bara ett tillfälligt eller var det gudomlig planering? Galaterbrevet 4:4-5. När tiden var inne sände Gud sin son, född av en kvinna, ställd under lagen. När tiden var inne sände Gud Jesus. Det var någonting som var tvungen att vara på plats innan Jesus kunde komma. Han kunde inte komma när som helst. Men när allt var förberett, då sänder han sin son. Och det är den förberedelsen som det gamla testamentet handlar om. Och det är det jag nu vi ska gå och titta på. Vi ska egentligen berätta hela gamla testamentets historia genom att titta på tre personer. Så jag hoppas jag ska lyckas med det. Men vi försöker. Och det går ju inte att komma utan om Abraham. Och har du varit på ett sånt Israelmöte någon gång, så har du hört de här versen. För de läses hela tiden i såna här små biblar. Så här står det. Och Herren sa det till Abraham: gå ut ur ditt land och från din släkt
och från din faders hus till det land som jag ska visa dig. Så ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort, och du ska bli till en välsignelse. Jag ska välsigna den som välsignar dig, och den som förbannar dig ska jag förbanna. Och i dig ska alla skola, alla släkter på jorden vara välsignad. Det som är viktigt att peka på här, det är faktiskt det första gången som Gud ger ett bud till Abraham. Och man skulle kunna säga att det första budet som Gud ger till en jude: gå till det landet. Det var väldigt viktigt för Gud att Abraham var på rätt geografisk plats. Det landet, det är där du ska vara. Nu kan man argumentera faktiskt lite sådär teologiskt att Abraham strikt talat inte var en jude. Men han är ju kallad judarnas fader, så att säga. Så första budet Gud ger är: gå till det landet. Du måste vara i det landet. Och en annan sak som är väldigt viktig att få med sig här, det är att Gud säger, eller att Gud valde inte det judiska folket. Han valde Abraham. Och så säger han till Abraham: jag ska göra dig till ett folk. Det betyder att det judiska folket har ingen historia som inte kopplar till Guds planer. De är skapade för ett syfte som har med Guds planer att göra. Och bara sätt det in i dagens situation. Det judiska folket har ingen existens som inte kopplar till Guds frälsning. Ja, men nu är vi efter korset. Ja, men vi är inte i himlen. Vi är inte helt framme än. Och det finns någonting som kvarstår, jag ska inte komma in på det idag, men det finns någonting som kvarstår som också kopplar till Israel. Det finns ju en orsak till varför att Messias kommer tillbaka till Oljeberget. Och ni ska se mig, säger han till dem, det judiska folket. Ni ska se mig när ni säger Baruch haba b'shem Adonai. Välsignat är han som kommer i Herrens namn. Så det, även där så kopplar det. Självklart så har kyrkan en otroligt viktig roll i det som har med frälsningen av världen att göra. Men Israel är inte ute av bilden. Men deras existens skapad av Gud. Så jätteviktig sak just det här. Här ser vi karta över Abrahams vandring. Men i de här tre verserna så kopplar Gud tre saker: landet, folket och uppgiften. Alltså han säger till Abraham: gå till landet, jag ska göra ett stort folk, och du ska bli en välsignelse. Det är uppgiften, kallelsen. Du ska bli en välsignelse för alla världens nationer. De där tre kopplar Gud ihop. Om du eller jag eller någon kan sära på dem, då kan vi förstöra Guds frälsningsplan. Om du kan ta folket ur landet, om du kan förstöra folket, om du kan förstöra landet så det inte går att bo där. Alltså, om du kan få folket att glömma sin uppgift, då har du förstört Guds frälsningsplan. För folket måste vara i landet för att uppföra kallelsen, utföra den. Och vad har hänt genom hela historien? Just de där grejerna som jag nämnde. Man har försökt brinna ner landet, göra det obeboeligt, förstöra det, ruiner. Man har tagit folket ut ur landet i fångenskap. Man har försökt att få folket att glömma sin kallelse. Det är huvudsakligen djävulen som försöker få dem att tjäna andra gudar. Glömma Gud, levande guden. Och man har försökt att döda hela folket. Så du ser det, så historien vittnar om just det där. Landet, folket och uppgiften, de hör ihop. Så det här är då Abraham, första personen. Ett folk med en uppgift i ett land. Nästa person är Mose. Och när det gäller Mose då, så hans uppgift, det är ju Gud som gör det, men genom Mose, det är att ta det här folket och göra det till ett heligt folk, en helig nation. Det, och det sker ju på olika sätt, men det kopplar ju till tabernaklet och tempeltjänsten senare då, men den prästliga tjänsten som kan rena det här folket. Och vi ska se den här versen, 5 Mosebok 7, 6-8. Vi kan faktiskt gå dit. Så står det följande. 5 Mosebok 7, ja.
Ty, du är ett folk som är helgat åt Herren din Gud. Dig har Herren din Gud utvalt till att vara hans egendomsfolk framför alla andra folk på jorden. Icke därför att i voren större än alla andra folk var det som Herren fäste sig vid eder och utvalde eder. Ty i ären ju mindre än alla andra folk. Alltså svenska är svårt, nu blir det väldigt svårt. Men grejen är så här, ett heligt folk och inte därför att, vad står det för något? I voren större, det är inte för att ni är större än alla andra folk. Men för att Herren älskar er och han vill hålla det förbundet som han gav till Abraham. Så det har inte med vem de är, de själva. De har inte någon egen förtjänst i sin utväljelse. Men det är Guds nåd. Men vad är det då att vara ett helgat folk, ett heligt folk? Jo, att vara helig är att vara satt till sida, satt åt sidan för en uppgift som Gud då har gett. Satt åt sidan för en uppgift som Gud ger. Och om man tittar bara på tabernaklet då, så fanns det verktyg som man använde i tabernaklet som var satt åt sidan och var helgade. De kunde endast användas i tabernaklet eller i templet senare. Om man tog dem ut därifrån så blev de vanhelgade och de kunde inte användas. Satt åt sidan av Gud för ett specifikt syfte. Idag så är vi ett heligt folk. Satt åt sidan av Gud för ett specifikt syfte. Men här är det judiska folket som utväljs. Och på vilket sätt blir de då heliga? Ja, det är först och främst med Guds utväljelse. Men så säger Gud att därför ska ni hålla de stadgar och föreskrifter. Så du kan säga att det kopplar till att man håller de stadgarna som Gud ger oss. Vi tänker ofta på helig som en moral, alltså en hög moral. Att det kopplar till något sätt i det. Det är egentligen inte det. Det är själva utväljelsen att Gud väljer ut dig och gör dig helig. Det är det som är det hela. Men på grund av att du är helig så har du en högre moral. Så har du en högre standard i ditt liv. Guds standard. Men i alla fall, så de här buden, de här stadgarna som väldigt ofta när du läser, om du har en läsning av Bibeln som årlig, så kommer du till tredje Mosebok, fjärde Mosebok och du tänker, Gud, varför står allt det här? Liksom renhet och offringar och orena och grejer. Och repetition på allt det här. Det verkar så irrelevant. Men det var just de sakerna som satte Israel åt sida. Alltså som visade att de var annorlunda. De tjänade en gud, alla andra tjänade många gudar. De hade ett ställe som de kunde tillbe honom. Alla andra kunde ha Gud i fickan. Liksom. En liten staty som de hade i fickan. Kunde tillbe vart som helst. Och fokus här är på liv. Gud är livets Gud. Så det är därför renhet kommer in. Och sen säger han, ni ska vara heliga för mig, för jag är helig. Och när jag läste det så tänkte jag, it makes sense. Man förstår ju det. Ni ska vara heliga för mig, men varför egentligen? Och när man tänker lite djupare på det så, Gud vet. Det här är ju 1500 år före Kristus, Mose lever. Men Gud vet att dagen kommer när jag själv ska träda ner bland folket. Ni måste vara heliga därför att jag är helig. Och jag kommer en gång att vandra ibland er. Tabernaklet är ju en förebild på det. He tabernacled among us, översätts det på engelska när Jesus kommer. Så tabernaklade han ibland oss. På grekiska så används det ordet, tabernaklade ibland oss. Det är liksom man bodde på ett sätt i tält ibland oss. Men, så det är väldigt intressant kopplingen av det ordet. Men därför så säger Gud, ni måste vara heliga för jag är helig. Det här heliga folket är som en landningsstripe för Messias. Israel förberett som en landningsstripe, det judiska folket som en landningsstripe för Messias. Och även landet själv kallas det heliga landet. Jag vet inte om du tänker att det kanske är en sån här religiös term som andra använder men som egentligen inte står i Bibeln. Det står i Bibeln. Det står i Zakaria också, jag minns inte om det är kapitel 12, vers 2. Men det står på hebreiska Admat Kodesh. Adam blir tagen av jord. Admat Kodesh, helig. Så där har du uttrycket på flera andra ställen. Petrus säger i Nya Testamentet, vi var med honom på det heliga berget. Det finns heliga platser. Det finns ett heligt land.
Och det är alltså den här landningsstripan som Gud förbereder för Messias. Så Mose uppgift, ta det här folket som har ett land och en uppgift och helga dem. Guds uppgift genom Mose. Tredje personen, David. Och vi ska inte, jo det ska vi. Vi ska gå dit, till första krönikeboken. Det är en lång story, men vi måste läsa delar av den. Första krönikebok 17. Och här så är David är i Jerusalem, han är kung i Jerusalem. Och han har byggt sig ett fint palats. Men det finns fortfarande inget tempel. Det har inte blivit byggt, det är hans son som kommer att bygga det. Men David får i sitt hjärta att han vill bygga ett tempel, ett hus för Gud. För han ser på sig själv, han bor i det här fina palatset, men Gud bor i tält. Alltså arken står i ett tält. Så det här är inte värdigt, tänker han. Jag måste bygga ett hus för Gud. Och då kommer först profeten Natan till honom och säger okej. Men sen så talar Gud till profeten Natan och säger gå tillbaka till David och säg följande. Första kongebok ska man inte till. Krönikebok. Första krönikebok 17. Så säger han då. Vers 11. Ty det ska ske att när din tid är ute och du går till dina fäder. Då ska jag efter dig upphöja din son. En av dina avkomlingar. Och jag ska befästa hans kungamakt. Han ska bygga ett hus åt mig. Och jag ska befästa hans tron för evig tid. Men även då i vers 10, sista delen av vers 10, så säger Gud. Så förkunnar jag nu dig, David, att Herren ska bygga ett hus åt dig. Alltså istället för att David ska bygga ett hus åt Gud, så säger Gud, vänder på det. Nej, jag ska bygga ett hus åt dig, David. Och på hebreiska så har vi det ordet bayit, bet. Bet David, Davids hus. Som inte bara betyder hus, men som också betyder, kan du säga, dynasti eller en linje av härskare. Och det är det som Gud talar om här. Det ska utgå en linje av härskare. Din son som kommer efter dig, han ska bygga ett hus för mig. Och sen så kommer det, och han ska regera för evigt. Han ska regera för evigt. Och det gentas flera gånger, det upprepas flera gånger. Att han ska sitta på den här tronen för evigt. Så kommer då Salomo efter David. Davids son, och folket tänker nu går det här profetien uppfyllelse. Och ja, han bygger huset. Han bygger Guds hus, templet. Det första templet. Folket tänker yes, nu kommer han att regera för evigt. Men han dör. Salomo dör. Och då uppstår någonting som är jätteviktigt för fortsättningen. Och det är messianska förväntningar. För nu förstår folket att det var en annan son av David som den här profetian handlade om. Det var inte Salomo. Så det ska komma någon gång en son av David som ska regera för evig tid. Och det här är ju liksom, kan man säga, första klara bilden som vi får av det här med Davids son. Som sen får andra namn som Messias, den smorde. Alltså även andra namn, fridsfurste och så vidare. Och då ser vi hur genom profeterna, och särskilt Jesaja, men alla profeterna nästan, kommer och lägger mer kött på benet av vem och hur den här Davids son ska se ut och göra, vad han ska vara för någonting, vilka mirakel han ska göra. Så steg för steg, för det här är ju 1000 år före Kristus, Jesaja har vi ungefär 700 före Kristus som pratar om att han ska vara en lidande messias till och med. Men också att han ska vara en fridsfurste, ska bli född av en jungfru, och så kommer att han ska födas i Betlehem. Alla de här grejerna läggs på. Så när vi kommer fram till Jesu tid då, så igenkänner de Jesus baserat på allt det där som är sagt i profetierna. Alltså, när han kommer, gör sina mirakler, så ropar de till honom. Jesus, du Davids son, förbarma dig över oss. Så det här är jätteviktigt. För nu har vi egentligen det hela på plats. Vi har ett folk i ett land med en kallelse. De har blivit ett heligt folk. Och de har förväntningar till Gud. Att Messias ska komma. Resten av gamla testamentet kan jag sammanfatta i en slide. Ja, det är stora ord alltså. Men i princip. Den episka kampen. Kanske någon som känner igen den här bilden från Bibeln. Jakob
som strider med Guds ängel. Och Jakob är ju symbolen på Israel. Han får ju namnet Israel efter den här kampen. Och han är pappa, far till de 12 stammarna. Så är det någon i Bibeln som representerar nationen som helhet, så är det Jakob. Och Jakob strider med Guds ängel. Många menar ju att det här är Jesus faktiskt manifesterat i gammaltestamentlig tid. Men han strider med Gud. Och det är det som Israels folk håller på att göra då. Efter att de har fått sin kallelse, helgat sig och så vidare, så strider de med den här kallelsen. Och så kommer det här, varför kan inte vi vara som alla andra? Varför är det så liksom, ja, vi ska komma till det. För striden uttrycker sig på olika sätt. Yttre fiender som vi läser om hela tiden i Bibeln. Midjaniterna, Edomiterna, Ammoniterna, alla de här olika. Sen har vi de interna fristelserna som är kanske större. Och det ena då är avgudsdyrkelse. Det ser man ju hela tiden i profeterna. De faller i det här hela tiden. För djävulen försöker få dem att glömma sin kallelse. Att inte vara ett heligt folk. Men det värsta hotet mot dem, det är faktiskt att vara normala. Varför kan vi inte vara som alla andra? Och ni känner ju igen den här historien när de kommer till Samuel, profeten Samuel, och säger: ge oss en kung. Alla andra folken här, de har en kung. Varför kan inte vi ha en kung? Och så säger han: men ni har redan en kung. Gud är en kung. Nej, men vi vill ha en sån där fysisk som vi kan se på. Och till slut så ger Gud efter och säger: okej då, ni ska få en kung. Men ropet var: låt oss vara som alla andra. Och det har sen följt igenom avgudadyrkan och så vidare. Vi vill tillbe på varje hög som hedningarna och så vidare. Och faktum är att när jag pluggade på Hebrew University då, så hade jag en professor, en dam, som egentligen inte var särskilt religiös. Men ändå, de flesta israeler på något sätt lutar åt det hållet. Och hon sa så här: vi vet att vi är det utvalda folket, men vi skulle önska vi inte var det. Vi skulle önska vi inte var det. Och när jag hörde det första gången så tänkte jag: what? Det måste ju vara underbart vad det utvalda folket. Nu har vi också, sant? Vi har fått lov att ta del i det där. Men det måste ju vara underbart, tänkte jag. Hur kan du inte vilja vara? Men tänk dig, återigen ett exempel bara för att illustrera. Tänk dig de här Hollywoodstjärnorna. När de först blir berömda, Så går de ut liksom, och de älskar uppmärksamheten, och de skriver signaturer och tar selfies med alla möjliga, och alltså de njuter av populariteten. Men så går det några år, så går det 10 år, så går 15 år, och så försöker de bara bli som alla andra. Stora hoodies och solglasögon, och försöker att gå och köpa en mjölk i affären. Alltså, varför kan inte jag vara som alla andra? När du alltid är den som, när du kommer in dörren, så vänder alla sig och pekar på dig. När du alltid är den som kommer in där, då blir det till slut en börda. Och så har det judiska folket känt. Så när jag pratade med den här professorn så förstod jag att det här är ju faktiskt en sak idag bland det judiska folket. De är extremt upptagna av vad världen tycker och tänker om dem. Mycket mer än vi norrmän är. För det är ingen som bryr sig om oss. Bara ni. Men alltså, de är extremt upptagna av det. Jag kan ju hebreiska, så jag lyssnar på hebreiska nyheter. Och det är sån här, alltså det kommer i små hint. Det är ju inte något som de öppet medger, vi är extremt upp. Men det kommer hela tiden fram på olika sätt. Och även i värmeldingen, när de ska liksom ha värmeldning på tv, så ibland så händer det ju faktiskt att det är snöstorm i Jerusalem. Och när det blir en nyhet, då blir det första nyheten. Alltså de blir: wow, det är snöstorm, det är helt unikt. Och då kommer det så här: äntligen kände vi oss normala. Det är inte en krig eller något terrorattack som kommer först. De har ett behov efter det här, och det har alltså lett dem. Det ledde dem här på fel ställe. Så när man ber för Israel så måste man faktiskt be också för det här, att de ska vara medvetna om sin kallelse och stå fast i den. Få styrkan att stå fast i den. För trycket emot det är ju stort. Och sen då så står det faktiskt, du kan man kolla det om du vill själv, men i Ezekiel 20:32: det ni har i era sinna ska inte bli när ni säger: vi vill tjäna trä och sten. Det som ni har i era sinna, Gud säger det till dem, det kommer aldrig att ske när ni säger: vi vill tjäna trä och sten.
Gud vet vad som pågår i deras sinnen, men han säger så här så tydligt, så starkt, därför han vet att om det sker, om det judiska folket blir som alla andra, då är hans frälsningsplan förstörd. Så väldigt speciell vers, just den där Ezekiel 20:32. Då har vi berättat gammaltestamentlig historia, och vi kommer då till frälsningshistorien i Nya Testamentet, och vi tillbaka till den här versen då. När tiden var inne, för nu är den inne. Nu har vi det här folket helgat på plats i sitt land. Vi vet att inte hela folket var helgat, men det var i alla fall nog. A remnant, som det står på engelska, en rest, säger på norska. Kvarlevan, säger man på svenska. Som fanns där, som var nog till att Messias, Gud själv, kunde trä ned. Så tiden är nu inne, och vart kommer då? Vad händer? Vad kommer Gud? Jo, han kommer till den här unga judiska tjejen, Maria. Och vi ska läsa delar av det hon säger, eller det som sägs i Lukas. Lukas 1 och 26, det är när Gabriel då kommer till Maria, så står det så här. I sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd av Gud till en stad i Galileen som hette Nazaret. Nazaret, Netzer, Nazaret. Wow, för en jude som hör det, rakt tillbaka till Jesaja. Ett skott ska komma från Isais stubb. Ett skott, Netzer. Nazaret. Till en jungfru som var också ett ord som du finner då i Jesaja. Som var trolovad med en man vid namn Josef av Davids hus. Bara lägg märke till alla referenserna som går bakåt. Och jungfruns barn namn var Maria. Och ängeln kom in till henne och sade: Häll dig. Du högt benådade. Herren är med dig. Men hon blev mycket förskräckt vid hans ord och tänkte på vad denna hälsning innebar. Då sade ängeln till henne: Frukta inte, Maria, ty du har funnit nåd för Gud. Se, du ska bli havande och föda en son. Du ska ge honom namnet Jesus, Yeshua. Som också självklart finns i Gamla Testamentet. Frälsning, frälsningens dag kallas det, ett uttryck från Gamla Testamentet. Yom Yeshua. Han ska bli stor och kallas den högstes son. Återigen, El Elyon. Den högstes Gud. Och Herren Gud ska giva honom hans fader Davids tron. Och han ska vara konung över Jakobs hus till evig tid. Och på hans rike ska det inte vara någon enda. Alltså hela tiden tillbaka till de här sakerna som vi redan har gått igenom. Så när hon hör det här, det går fram och tillbaka. Vi ska till Gamla Testamentet för henne. Men då sa Maria till ängeln: Hur ska detta ske? Jag vet ju inte av någon man. Ängeln svarade och sa till henne: Heliga ande ska komma över dig och kraft från den högste ska överskygga dig. Därför ska också det heliga som föds kallas Guds son. Och se, ty för Gud är inte ett omöjligt. Och så vers 38. Då sade Maria: Se, jag är Herrens tjänarinna och ske mig så som du sagt. Och ängeln lämnade henne. Vi vet inte hur gammal hon var, och det finns olika teorier, men tonåring definitivt, 15-16 däromkring. Och när jag ser det här svaret, då blir jag förvånad, därför att när hon säger låt det ske som du har sagt, då underskriver hon på något sätt sin egen dödsdom. För vi vet att hon kommer till och måste gå ut till samhället i Nazaret, det lilla samhället, och säga: Jag är gravid. Men vid den heliga ande. Just det. Det händer ju hela tiden, så okej. Alltså ingen ska ju tro henne. Ingen kommer att tro. De kommer ju tro att hon har drivit hor. Heter det så? Ja. Och vad är straffet för det? Att bli stenad. Nu var det så just på den här tiden att romarna var in charge. De hade myndighet. Och judarna hade inte lov att avrätta någon. Så kanske hon inte hade blivit avrättad. Men hon hade definitivt blivit utstött från hela samhället, det judiska samhället. Så hon vet att det här är ju fruktansvärt. Men det sker mig efter ditt ord. Därför hon satte sin tro till Gud.
Hon hade en otrolig förlitan på Gud. Och då frågar jag mig själv, vad kommer det sig? Och nu ska jag försöka göra en sak som där vi sätter in henne i historien och geografin för att förklara, på något sätt i alla fall, den här responsen. Låt oss se på vart Maria kommer ifrån. Hon kommer från Nazaret. Ja, hon bor i alla fall där när ängeln kommer. Och Nazaret ligger där uppe i bergen. Men strax nedanför har vi den här stora slätten som kallas Israelslätten eller Harmageddonslätten. Och om någon har varit, vem har varit i Nazaret? Inte så många, jo, det blev fler och fler. Så om man går ut på utsiktspunkten där, precis här så finns en enorm utsikt över den här slätten, alltså 180 grader så där. Och den utsikten ser ut så här. Inte så där. Ska vi se hur vi kan? Nej, det går inte. Jo, jag trycker. Okej. Okay. Okej. Okay. Jo. Så det, nu tittar vi österut. Nu är det Taborberget är runda. Sen har vi Israelslätten på denna sidan av den backen som kommer i mitten som heter Morébacken. Sen fortsätter slätten på andra sidan och så kommer de bergen i bakgrunden som heter Gilboa. Och sen har vi rakt söderut nu Samariens berg. Och hela det här är Israelslätten. Nu går det mer och mer mot väst och mot Medelhavet. Och så väldigt snart här börjar då, där börjar Karmelberget att sträcka sig uppåt. Och bakom Karmel ligger då Medelhavet. Så det är den utsikten hon har där. Och när hon står där, vad är det egentligen hon ser? Jag ska bara köra väldigt snabbt återigen genom några stories i Gamla Testamentet. Hoppas du kan dem. Taborberget, vad var det som hände på Tabor? Vi måste till Domarboken, det finns mer, men Domarboken, Deborah och Barak, slaget som de kämpade mot kananéerna. Sisera var härförare för kananéerna och slaget stod precis nedanför där som hon står och tittar. Men det som hade hänt var att det var sumpigt för det hade regnat och kananéerna kom med sina vagnar och kör sig fast i sölan, the mud. Och israeliterna besegrar dem. Sisera flyr och vart flyr han? Han flyr in i tältet till Jael. Och där händer saker som bör vara osagt, men Jael får honom att sova och tar en tältplugg genom huvudet på honom. Den storyn, hon ser det här framför sig, alltså vart det hände. Och hon kan de här stories därför att judarna är väldigt duktiga på att överlämna till nästa generation. Det är något som de alltid har gjort, kom tillbaka till det. Det var en story. Om man sen tittar på den här backen i mitten som vi kallar Morébacken, så vid foten av den ligger Shunem. Och där kom Elisha ofta förbi, för det var en kvinna där som gav honom husrum, en familj faktiskt med en son. Och en gång så dog den här sonen och kvinnan kommer till Elisha och han skickar först sin tjänare, det funkar inte. Så kommer han själv och väcker upp den här sonen. Hon kan se Shunem där det här hände. Bakom ser hon Gilboa berget. På toppen där upp någonstans blir Saul, kung Saul, och Jonatan dödade av filisterna i ett slag. Och hon kan se den här platsen. Vid foten av Gilboa ligger Harodkällan. Harodkällan är där som Gideon tar sina 300 män och låter dem dricka av vattnet. Väljer ut 300. Sen tar hon dem tillbaka till det här Moréhöjden igen. Och därifrån slår han hål på sina kruckor och facklor och basuner. Och jagar midjaniterna på flykt. Jag hoppas ni kan historierna. Sen om man tittar rakt söderut så kommer Israel, staden Israel. Där händer det mycket färla grejer. Men en av dem var Jezabel, den här onda drottningen. Hon dog där, blev pushad ut av palatset och dog vid murarna där. Massa annat, Nabots vingård. Men hon ser Israel. Och sen tittar hon lite mer mot väst och ser Dotan. Dotan, platsen där Josef blir såld av sina bröder. Lite längre Megiddo, som senare får liksom vi känner som Harmageddon. Men på den tiden så är det inte så känt. Men massa som har hänt där. Josia, kung Josia blev dödad i ett slag. Men Salomo byggde där massa. Och Karmel självklart. Elia och ilden som kommer ner från himlen och Baalprofeterna. Alltså, och vid foten av Karmel ser de Kishon, bäcken. Som Elia då gick ner och sen gick han upp igen.
Och sen sprang han till Israel efteråt. Varför säger jag det? För jag har gjort det. Jag har gått upp till där på Karmel. Jag har gått ner till Kishon. Och det är inte lätt. Alltså det är hur brant som helst. Så för det första när han gick upp där på det här berget så kom han ju från någonstans. Då går han först upp. Sen har vi själva grejen som händer, elden som faller ner. Han går ner med alla de här Baalsprofeterna. De blir tagen hand om vid Kishonbäcken. Sen går han upp igen för att be. Och så sagt, jag har gått upp och ner en gång. Men så går han upp igen, ber. Och sen så kommer skyarna. Och så säger han till kungen, nu är det bäst att spänna för hästarna och sätta av gårde för nu kommer regnet. Och så drar han upp sin kjortel och så springer han en halvmaraton till Israels stad och springer före hästarna. Han var i god form kan man säga, Elia. Allt det där hände framför ögonen på henne i historien. Men som jag sa, hon kan de här historierna på grund av judarnas tradition. Nu ska vi gå in i Nasaret, för det, när hon har varit där så tittar hon sig tillbaka och går in i stan, en liten by. Forskare tänker sig att det kan ha bott mellan 800 och 1000. Det är faktiskt ny arkeologi som har kommit nu som tyder på att den var så stor. Tidigare tänkte man 200 till 500, men uppemot 1000. På den tiden så bodde man ju i sån här hus som man byggde i en fyrkant. Så man bodde massa generationer. Man kunde bo 40-50 personer i samma komplex där. Med en innergård då. Och så man kan tänka sig att det fanns 40 hus i Nasaret. Det var hela alltet liksom. När man var nere på slätten kunde man inte ens se Nasaret. Det var en helt obetydlig by där. För att den låg rätt nog uppe i berget. Men den låg i en dal uppe i berget. I en liten gryta så att säga. Så när du är nere på slätten ser du den inte. En stad som ligger på ett berg kan gömmas, kan skjulas. Det var okej. Okay. De som fick det fick det. Men det är Nasaret. Hon går in där och när hon kommer in så hör hon från synagogan. Männen står och ber. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hör Israel, Herren vår Gud, Herren är en. Och så går hon förbi strax i anknytning till synagogan ligger ett sånt här Bet Midrash, ett litet hus där de små barnen från de 3-4 år gamla börjar lära sig Bibeln utan till. En rabbiner kommer igenom på genomresa och lär dem Bibeln utan till. Och hur gör han det? Han läser en vers och citerar eller några sättningar och sen citerar de efter honom. Så han börjar från första Mosebok Bereshit bara Elohim et hashamayim ve et haaretz. Och så säger barnen, i början skapade Gud himmel och jord. På det sättet. Så hon hör de här små barnen citera Bibeln. Och så går hon vidare. Ser männen som kommer med sina tzitzit, frynser som hänger ner. Varför hänger de ner? Jo, för att minna om Guds bud. För att minna att om vi tillhör Gud, hans bud är vår lag. Och sen går hon in i huset och på dörrposten så finns en liten behållare med susa. Du ska fästa ordet på dörrposterna. Sant? Och det gör de ju rent praktiskt. Så hon överallt där hon ser så är det Gud. Det är Guds verk, det är Guds folk. Liksom det är traditionen hon växte upp i. Det centreras runt Israels Gud. Och om du då placerar in henne när ängeln kommer med hela den här referensen till Gamla Testamentet så kan man börja förstå. Låt det ske efter ditt ord. Inte att jag kan fullt ut förstå det, för det är ett otroligt uttalande, men övergivelse, överlåtelse. Men allt omkring henne skriker Israels Gud. Och därför så säger jag så här, vi går emot slutet nu, att Marias svar kunde bara komma från en juda. Om Gabriel hade kommit någon annanstans på jorden, ingen hade förstått budskapet. Han kunde ju inte komma någon annanstans, men bara rent teoretiskt. Bara en juda kunde gett det här svaret som Maria. För det var bara det judiska folket som var förberett. Och då så kommer ju Jesus och vi har den historien med hans tjänst. Och när han då dör och uppstår på korset så blir Abrahams löfte uppfyllt. I dig ska alla jordens släkten bli välsignade. Och då vill jag bara dra ihop det här. För Jesus pratar ju faktiskt om Abraham. Och det står att skriften gav i förväg detta glädjebud till Abraham. Vad är glädjebud på grekiska? Eller är det latinska? Det är grekiska. Gospel. Alltså evangelium. På grekiska är det evangelium.
Han gav detta evangelium. Med andra ord, Abraham hörde evangelium. Och då tänker man, men evangeliet börjar ju i Matteus, hur kan han ha hört evangelium? Men det är de goda nyheterna. Det är inte så att evangelium börjar i Matteus, det börjar där. Det börjar faktiskt i första Moseboken 3:15. Men här med Abraham då, 2000 år senare, hur var det han, för han säger ju också, Abraham, Jesus säger om Abraham, Abraham såg min dag och glädde sig. Hur kunde han se det? Jo, den dagen han tog med Isak upp dit. Dit kommer han med sin son Isak för att offra honom. Det är Moria berg. På den tiden så låg det utanför en liten stad som kallades Salem eller Jebus. Men där var det helt öda också. Där kommer han med Isak. Och nästan när han sätter kniven i honom så stoppar Gud honom. Och så säger han, gör det inte, där har du en stärkt förtredande bock, offer. Offra den istället. Där ser Abraham min dag, Jesu dag. Och glädde sig. För vet du vad? Här stod Abraham. Där dog Jesus. Där är Golgata. Vet du, när Abraham står på Moria berg så kan han faktiskt se Golgata. Alltså det finns 2000 år mellan de två begivenheterna. Men det finns ingen distans i andens världen. Och Abraham, jag vet inte om han fysiskt såg det här eller andligt såg det här. Men han såg min dag. Och det är 300 meter i luftlinje mellan Moria och Golgata. Så alltså, när jag ser på det här, tänk på de 2000 åren så jobbade Gud med ett judiskt folk som var ett, vad heter det, alltså de var motsträvande folk. Alltså de ville göra sina egna grejer och Gud försöker liksom att bygga sin frälsning och frälsning och få fram Messias. 2000 år håller han på och han ger inte upp för, på trots av att de vill vara som alla andra och så vidare. Han bygger steg för steg sin frälsning. Och så kommer vi fram till den här punkten då frälsaren kommer. Abraham såg min dag och glädje. När jag tänker på den här biten av frälsningshistorien. För frälsningshistorien fortsätter även efter korset. Men när jag tänker på den här biten. Alltså, hur stor blir inte Guds trofasthet? Hur stor blir inte hans kärlek? Att han verkligen höll på med det här genstridiga folket. Inte sitta och ros dig nu. Du är genstridig också. Inte förhäv dig. Men då har vi uppfyllelsen av det här ordet. Så allt som jag har sagt nu vill jag egentligen dra ihop i Johannes 3:16. Hela det här budskapet kan vi sammanfatta i Johannes 3:16 ved att jag lägger in en liten några få ord. Ty så älskade Gud världen att han skapade Israel. Ja, men det är inte vad det står. Absolut inte. Ty så älskade Gud världen att han sände sin son den enfödde för att var en som tror på honom inte ska gå förlorat men ha evigt liv. Men hur sände han sin son? Ty så älskade Gud världen att han sände sin son. Hur? Genom att skapa Israel. Och därför kunde Jesus säga frälsningen är av judarna. Och då kommer vi tillbaka till den versen. Den som rör vid det rör vid hans ögonsten. För vad säger Johannes 3:16? Ty så älskade Gud Israel. Icke. Ty så älskade Gud världen. Det är inte att Israel är en favoritgrej. Det är bara det att Israel är vägen att nå hela världen. Det är inte heller så att det blir en mekanisk relation. Jag ska bara använda dem som ett verktyg. Absolut inte. Men de är nyckeln för att nå hela världen. Ty så älskade Gud världen. Han älskade dig. Han älskade mig. Att han gjorde allt det här. Så det där försvinner egentligen det här som har med Israel romantik att göra. Gud älskar hela världen. Jesus till världen. Hela världen. Den som rör vid er rör vid hans ögonsten. Därför får man inte röra vid Israel. För det är kopplat till frälsningen. Så det är egentligen. Vi ska gå mot slutet här nu. Och jag vill bara till slut minna om den här versen också. För du kanske har haft en av de här attityderna som är relationen som vi nämnde från början. Men i alla våras liv, oavsett vilken relation, även om du har en sund relation så finns det alltid någonting som Gud talar om. Och som,
ja, men det här kan jag göra bättre. Paulus talar till korinterna och så säger han, öppna också ni era hjärtan. Och det är inte för att skapa någon form för fördömelse, för det finns en otrolig glädje där. Abraham gladde sig över att se min dag. Så hela det som har med Israel att göra, det är ingen börda. Det är faktiskt en glädje som du kan få lägga till hela alltet. Liksom att få en rätt, en gudagiven relation till det här landet och folket. Och då så säger Paulus till korinterna, inte om Israel i det där sammanhanget. Han säger faktiskt om sig själv att vi har öppnat våra hjärtan för er. Och vi har vidgat våra hjärtan, säger han. Nu är det eran tur att vidga era hjärtan. Jag tycker om det, det står öppna i vissa. Men vidga, därför att det är egentligen ett beslut. Liksom, det är rätt så mycket ner i mitt hjärta. Det är rätt så mycket ner i det, bra saker. Alltså, du har ett hjärta för mission, du har ett hjärta för evangelisering, du har ett hjärta för församling, du har hjärta för mycket bra saker. Men vidga det lite till, släpp ner Israel och så vill egentligen faktiskt öka din glädje och inte minst förståelsen för frälsningen. Och åk dit också så kommer du få ännu större förståelse. Vi ska ta och be och vi kan väl stå upp. Så ska vi ta oss och be in, för nu, om du är här och du kanske inte även känner, du förstår inte vad jag pratar om när jag pratar om frälsningsverket, om en relation, en levande relation med Jesus. Så går det att få en sån. Och det är väldigt enkelt. Det är som sagt, öppna, vidga ditt hjärta och släppa in honom. Så jag vill ge den möjligheten. Och då kan du komma fram och vi vill be för dig. Men också om du behöver helande. Eller vad du än behöver, vilka behov du än har. Det här är som sagt inte ett Israel-möte, det är ett Jesus-möte. Och Jesus är här och han vill göra samma sak som han har gjort genom hela historien och som han har gjort i livet till han som vittnade här. Han är här just nu, så Fader, vi kan bara vända oss till Gud. Fader, vi tackar dig för att du är den som har gett oss en frälsning som är en hel och fullkomlig frälsning. Och vi bara tackar dig för att du nu här talar till våra hjärtan. Och du som vill kan bara börja komma fram. Vi ska ge dig förbön om det är helande, om det är frälsning, om det är någonting annat. Så vi vill jättegärna vara med och be för dig. Så Fader, vi bara tackar dig för att du fyller våra behov i överflöd. Du är en överflödets Gud. Och det finns inga behov som är för stora, Herre. Det finns ingenting som är för stort för din kärlek som du har bevisat. Det är att du offrade, du gav din egen son för våra synder, Herre. Så vi tackar dig att du faktiskt bryr dig om oss. Du bryr dig faktiskt om att vi mår bra, att vi har det bra fysiskt och själiskt. Jag vill att du i alla ting ska ha det bra, lika väl som du har din själ. Så säger du till oss, Herre. Så vi tackar dig. Halleluja. Halleluja. Jesu namn. Tack, tack Jesus. Halleluja. Tackar dig bara Herre för att du fyller var och ens behov. Också de som fortfarande står och kanske inte vågar komma fram eller inte väljer. Men där som de står också Herre, så kan du fylla behov. Så vi bara prisar dig för dig. Är ingenting omöjligt Herre. Vi prisar dig för din godhet över våra liv. Och vi tackar dig också för att du låter det som har med Israel att göra falla på rätt plats i våra hjärtan på ett sunt sätt, så att vi kan relatera till det folket som du kallar för din ögonsten, Herre. Låt oss få en rätt balans i våra liv. Visa oss vad vi ska göra i relation till det, vad vi inte ska göra. Och är det saker i våra liv som vi behöver ta itu med, så hjälp oss att göra det. Vi ber i Jesu Kristi namn. Amen. Jag fortsätter. Vi kommer att vara en bön en stund till. Och Roar inbjöd här. Och jag fullföljer din inbjudan genom att säga att du ska komma fram till första bänken här. Vi nämnde om helande. Helande. Jesus är frälsare. Vår själ, vår ande, men också vår kropp.
Han gör under. Att bli frälst är ett stort under, det största undret. Det kan vi inte förklara, men det är en verklighet. Helande kan vi inte heller förklara. Det är ett under, men det är möjligt i Jesu namn. Jag tror att du finns här som har behov att ikväll få bli vidrörd av Herren. Jag tror det. Och då så kommer du fram till den här första bänken här. Varför du kommer fram, det är därför att vi ska lägga våra händer på dig. Och när vi gör det så är vi Jesu händer, praktiskt, konkret, fysiskt. Och Jesus handlar genom de händerna. Han gör det. Så du bara kommer fram där. Finns det här som ännu inte har tagit emot Jesus? Du ska inte gå hem och känna tveksamhet så här. Är jag verkligen Guds barn? Du ska inte känna tveksamhet om det. Utan du ska vara säker. Jag är Guds barn. För jag har sonen. Den som har sonen har livet. Så är det. Den som har sonen. Och känner du en tveksamhet över att du inte kanske vet om du har sonen, kom fram här. Vi ska be en frälsningsbön för dig. Och då vet du när du går hem. Herren är min frälsare. Jag är på väg hem till Herren. Vad som än sker. Så, kära vänner, Roslagskonferensen är inte bara liksom vi bara kommer och fikar och bara liksom åser och lyssnar. Utan Roslagskonferensen är en konferens där Gud ska handla med oss. Han ska verka i våra liv. Och det har han gjort genom den här förkunnelsen. Han talar så tydligt om sin ögonsten Israel. Så vi förstår det så, vi förstår mycket klarare och tydligare nu. Vi gör det. Och Herren handlar med oss. Han handlar med oss. Hela oss. Och nu vill han handla med dig fysiskt. Men också själsligt. Han vill göra det andligt. Så varsågod lovsångare. Och så är vi i bön en stund. Och då kommer du fram med dina behov. Och vi är här några stycken och ber. Jesus, bara överlämna oss den här stunden. Handla med oss var och en. Verka i våra liv. Drabba oss. Drabba oss. Jesus i hela världen, drabba oss här, drabba oss. Välkommen för den här stunden. Tackar för att du gör under. Under här i kyrkan, men också under i olika hem just nu. Därför att du verkar. Du är densamme. Det finns varje människa som älskar dig. Tackar för att du verkar också. Du verkar. Tack för att du gör det. Vi tackar dig för den här gudstjänsten. Vi tackar dig för ordet som vi har fått lyssna till. Så ber vi, Herre, att vi ska behålla det som är gott, verkligen. Och att det får fäste i våra liv, gror och växer till och blommar. Prisad vare dig, Herre. Vänner, ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Och Herren vänder sitt ansikte till dig. Och ge dig sin frid i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen, amen, amen. Härmed så är den här gudstjänsten avslutad här. Vi kommer att fortsätta förbönen där framme. Jag tackar dig för att du har varit med ikväll här i kyrkan och även på webben. Så är det en servering, vänner. Så varsågoda att gå dit. Men stanna gärna kvar, du som vill ha förbön. Vi ses imorgon. Roar fortsätter den här härliga undervisningen då. Det här var fantastiskt, Roar. Jag måste säga, det var helt ögonöppnare verkligen. Imorgon 10.30, 13.30 och 15.30. Kära du kan inte missa det här alltså. Det här är suveränt bra. Så välkommen igen. Amen. Tack.